Tjena, idag tänkte vi prata lite om Socialdemokraterna och deras ideologier. Socialdemokraternas ideologi är socialismen. Socialismen uppkom i samband med industrialiseringen i Europa på 1800-talet och då det uppkom stora klasskillnader i levnadsstandarden för de som ägde fabriken och de som jobbade. Man vill bland annat höja skatter för höginkomsttagare för att minska klasskillnaden och på det sättet få ett mer jämlikt samhälle. Socialdemokraterna vill minska klasskillnader och har visioner om att investera i nya jobb, bättre skola och bättre välfärd för att få en bättre framtid helt enkelt.